Ibland kan man tycka att saker är pinsamma eller att man själv råkar göra pinsamma grejer. Det kan vara och kännas typ så här kanske. Nej. Kalops, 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 kalops. Men alltså, måste vi verkligen se liksom skräck? Ja. Nej men kom igen, det blir kul! Mm. Känslan av att tycka att något är pinsamt kanske man tror går över när man blir äldre, men så är det inte alltid. Det är man med om hela livet. Och vad ska man göra om man känner att man är pinsam hela tiden? Och vad ska man göra om man tycker att det är jobbigt? En pinsam grej som jag har varit med om är flera gånger när jag har haft kompisar hemma så har pappa gått runt i kalsonger. Så ja, det var ganska pinsamt. Och ibland när jag har varit med så här kompisar och känt mig lite så här bara kanske ny i gänget, så kanske man bara börjar babbla på och sen blir det väldigt pinsamt. Och sen också ibland, alltså det finns vissa så här olika grader av pinsamt tycker jag. Antingen när man liksom säger någonting och så där, folk glömmer det. Men ibland när man typ har förlorat, eller så här misslyckats på ett prov typ, så kan jag tycka det är lite pinsamt så här bara, oj, jag pluggade väldigt mycket till det här provet men gick inte så bra. Pinsamt. Lite så. Så det finns liksom olika typer av pinsamhet. Tips nummer 1. Mycket som är pinsamt kan bli till pinsamt för att man tror att man är den enda som känner så. Eller att man tror att man är den enda som gör bort sig. Man kan känna sig pinsam för att man liksom inte är som alla andra. Men tro mig, det är nog många andra som gör eller tänker precis som du. Tips nummer 2. Att hålla känslan om att vara pinsam för sig själv kan bara göra att du mår ännu sämre. Våga säga högt att du tycker något var pinsamt, för då kan någon hjälpa dig att, ja, lugna ner dig. Det kanske inte var så pinsamt som du först tänkte i ditt huvud. Ja, nej, jag tycker något är pinsamt. Alltså man blir ju... Det är en obehaglig känsla och det är en jättejobbig känsla. Jag vet inte hur man ska förklara, men man blir väldigt... Jag kan bli röd i ansiktet. Ja, men typ det. Jag blir ganska röd i mitt face. Ansikte. Och kan känna lite så här att det blir lite stel i benen. Och så här lite spänd. Och man kanske blir lite så här tyst. Typ. Till exempel om man så här under en lektion. Och sen säger lärarna bara, till exempel på en NO-lektion, bara, vilka delar består en molekyl av? Och sen räcker man upp handen och bara, ja, det är den och den och den. Och bara, nej, tyvärr, det var en fel. Då kan det bli lite pinsamt. Och sen bara, ja, sätter man där och är lite spänd i kroppen. Så att jag blir ofta så spänd och röd i ansiktet och lite så småstressad. Tips nummer 3. När något är pinsamt kan man reagera på olika sätt. Allt från att bara låtsas som att ingenting har hänt till att få ett utbrott och bara skrika rakt ut. Alla reaktioner är okej. Alla reaktioner är okej. Tips nummer 4. Kom ihåg att ingen är felfri. Alla har någon gång gjort något som känns pinsamt eller ja, lite löjligt. Men en bra grej är att ofta glömmer folk det mesta rätt snabbt. De flesta har fullt upp med att tänka på sig själva. Tips nummer 5. Att haka upp sig på något du tycker varit pinsamt kommer inte att hjälpa. Försök tänka på vad som fick dig att känna dig pinsam och kolla på hur du kan undvika det i framtiden. Och kom samtidigt ihåg, alla är pinsamma ibland och det är okej. Alla är pinsamma någon gång och det är okej. Om man gillar någon, som Bonnie och Svante, så kan det verkligen bli alltså, mer pinsamt. Bonnie skäms ju asmycket. För att hon fisit framför Svante som hon verkligen gillar. För att komma ur den pinsamma situationen så, om det är med någon förälder så säger man ju åt en såklart.
Och om det har med en själv att göra så kanske man försöker typ skratta bort det eller något. Eller låtsas som att det aldrig hänt. Typ. Det är okej att vara pinsam. Alla är pinsamma och det är okej. Alla gör pinsamma saker ibland. Och våga vara pinsam. Våga vara pinsam.